Och här för att dela ut pris till årets ställe är Sveriges bästa HBTQ-youtuber och influencer, Thomas Sekelius! Hej! Jag är här för att dela ut pris för årets ställe. Yes, we have some party people in the room, yay! Tack. Jo, att gå ut med sina vänner på en fredagkväll tycker många av oss är skitkul. Men när man bondar med nya människor, man skrattar och klackarna, de är fan i taket. Missförstå mig dock rätt. För HBTQIA-personer så är det liksom inte lika kul. Det är en grej som skiljer åt våra utekvällar från heteropersoner. Och det är rädslan, tyvärr. Rädslan att den jag är kan vara anledningen till att jag blir nedslagen. Och rädslan för att mina klackar ska vara anledningen till att jag blir inputtad i väggen. Så stort tack till alla nominerade och alla andra klubbar i Sverige och runt om i världen som ger en plats utan rädsla för oss som inte är hetero. Tack! Jag hoppas att framtiden är ljus och den är inkluderande och den är för alla. De nominerade är... Backdoor, Moxu, Secret Garden, King Kong, B-bar Göteborg. Vinnaren av årets ställe är... Secret Garden! Herregud, ja, vad säger vi? Tack snälla alla, det här var inte väntat. Jag är lite darrig, känner jag. Tack alla som har röstat. Tack all personal som hjälper till. Tack Ali som anställer mig. Gud, jag säger bara tack, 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 tack. Puss, älskar er. Puss och kram och så möts vi i Gamla stan! Tack så mycket!